Det är ju en del utav det som är våran liv. Att möta och möta med Kristus. En sista gång på samma. Ta ner raketsen. Tre små grönbor skulle jag en gång till marknaden utgåra. Tre små grönbor skulle jag en gång till marknaden. Och äta karamell och fröjda sig hela dagen ut i Norden.